Jag har talen 0 och 7 och jag ska sätta ut olikhetstecknen mellan talen. Och Vilket av talet 0 och 7 är störst? Ja, om vi tänker oss tallinjen så kommer nollan att ligga längre till höger och 7 kommer att ligga längre till vänster. Alltså är 0 ett större tal än 7. Så olikhetstecknet ska se ut på det där sättet.